Dag 224. All verklig växt kommer från rötterna. En del föll på de steniga ställena där det inte fanns mycket jord, och det kom fort upp eftersom myllan var tunn. Men när solen steg sveddes det och vissnade bort eftersom det var utan rot. Sådden på de steniga ställena, det är den som hör ordet och genast tar emot det med glädje, men inte har något rotfäste inom sig utan är flyktig. Blir det lidande och förföljelse för ordets skull kommer han genast på fall. Matteus kapitel 13, vers 5-6 och vers 20-21. Tycker du att det växer för dåligt i ditt liv? Är du missnöjd med de resultat du ser? I så fall finns det ett tydligt råd i det Jesus säger i liknelsen om de 4 åkrarna. Ägna mindre tid åt det du ser och mer kraft åt det som inte syns. Bekymra dig inte så mycket om resultatet och skörden. Ge mer kraft åt rötterna. All tillväxt kommer från rötterna. En gren kan skjuta nya skott, men all verklig växt kommer från rötterna. Det är vad som händer i djupet av vårt inre som till sist avgör vad som blir resultatet utåt. När Jesus talar om den helige ande säger han att det blir som strömmar av levande vatten ur vårt innersta. Det Gud gör kommer alltid inifrån och ut. När Gud rör vid vårt liv så börjar han alltid i vårt innersta. Gud kan naturligtvis verka i våra omständigheter, men det han är ute efter är våra hjärtan. Vi är ofta upptagna av våra omständigheter. Gud är upptagen av våra hjärtan. Vi lever med ett syndrom som Peter Halldorf en gång kallade för kulten av det synliga. Vi är så upptagna av synliga och mätbara resultat att vi lätt förlorar perspektiven på tillvaron. Det enda som räknas är det som syns, men då vissnar livet bort. Ingen av oss får leva med omständigheter som alltid är gynnsamma. Alla går vi igenom perioder som motverkar det vi önskar ska växa i våra liv. Då är rotsystemet avgörande för vår överlevnad. Det som inte syns ger kraft till det som syns och inte tvärtom. Var rädd om dina rötter. Om det inte växer som du hoppas i ditt liv så är det inte bristen på resultat du ska fastna i. Du ska be om djupare rötter, om ett nytt möte med Gud i djupet av ditt hjärta. Ett nytt flöde av den helige ande ur djupet av ditt innersta. Det är rötterna som ger växt. Gud välsigna dig den här dagen.